Närheten mellan forskare och studenter, närhet mellan discipliner, grönskan, det vita, nästan lite så här grekisk klassisk stil, ljusa. Och med musikhögskolans like a shining tower on a hill. Absolut, dels den känsla som finns när man kommer in, om det är en känsla av öppenhet, att, som här att vi har en korso där man kan möta människor. Men också att miljöerna inne i föreläsningssalar, seminarierum, laboratorier och andra miljöer, att de är inbjudande och praktiska och funktionella, stimulerar kreativitet. För mig betyder det jättemycket, och jag är övertygad om att det betyder så för de flesta av oss.